Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Yes, en av oss Sylvas hockeyreporter David Helsing. Först och främst, hur är läget? Ja, men det är bra. Det var du som sa det, inte jag, Sylvas. Men jag är laddad för match ikväll. Vilken fest vi har och vänta här ikväll. Två heta lag. Ja, otroligt kul. Först och främst, hur känns det att stå här på andra sidan kameran? Ja, vi pratade om det lite här innan du slog igång kameran här. Väldigt ovant. Så att, men jag ska göra mitt bästa. Jag kanske har lärt mig lite av de intervjuer jag har gjort själv när jag har stått bakom kameran. Du är alltid på plats här i Bern Arena och följer laget på väldigt nära håll. Vad har du att säga om årets upplaga av Örebro Hockey? Oj, det känns som man behöver lite tid på sig om man ska sammanfatta det som har varit. Det har hänt otroligt mycket, men om vi bara tar nu senaste så är man ju otroligt imponerad hur laget har ryckt upp sig här från en väldigt turbulent säsong överlag. Det har varit tränarbyten och det har varit lite spelare in och spelare ut och sådär. Med tanke på allt som varit så är jag väldigt imponerad av den här ruschen som laget har gjort nu och verkligen är med i slutspelskampen. Och framförallt, ja, i teorin är ju kval... Hotet finns ju kvar där, men det räknar vi ju bort för det här laget. Så att, väldigt imponerad. Många som har tagit stora steg här sista tiden. Och visst, Jonas Enroth har kommit in och tryggat upp det, men det hela laget har ju rest sig på ett väldigt starkt sätt. Ja, om man tittar på de här sista 8-10 omgångarna, har du varit med om så stark rush av ett lag tidigare? Nej, vi pratade om det igår när vi spelade in vårt lilla program här, om jag får göra lite reklam för vårt lilla program här. Jag kan inte komma på något så här, inte i alla fall med Örebro. Det skulle vara den där ruschen 2013 då, kvar när de var ganska långt bak i tabellen i Allsvenskan och sedan slutade med att laget kliver upp i SHL. Men det är lite på ett annat sätt. Jag kan inte komma på någonting i SHL-sammanhang i alla fall. Så att, jag kan inte komma på något. Kvällens hemmamatch då mot Färjestad, vad tror du om den? Det blir sevärt hoppas jag. Två heta lag som sagt. Färjestad är riktigt bra, men jag förväntar mig kanske att Örebro hittar tillbaka till lite det man hade mot Växjö i lördag. Spelar lite mer disciplinerat och tajt och inte bjuder Färjestad på någonting och inte byter chanser med varandra. För då tror jag att det går till Färjestads fördel, men... En underhållande match som inte annat och en slutsåld arena väl? Ja, det kommer bli lapp på luckan ikväll och laget genomför matchvärmningen just nu. Är det någon som ser lite extra het ut? Jag tycker Stefan Varg ser faktiskt ut och var taggad här. Han går runt och är lite små elak mot sina lagkamrater här och delar ut lite tjusmällar här. Så att, på skoj såklart med glimten, men han ser ut att vara riktigt taggad. Så att, fram med Vargen ikväll. En spelare kanske som växer i såna här typer av matcher också. Ja, men det har vi sett lite nu senaste matchen när det har hettat till. Han har ju varit den där trygga backen där längst bak och rensar framför eget mål. Så han har ju verkligen varit en injektion för det här laget på sitt sätt så att säga. Är det någon spelare som har stuckit ut tycker du från övriga gruppen under de här senaste omgångarna? Ja, men det är många pratar om och det, jag tycker inte, alltså, det går inte att komma undan fjärde kedjan tycker jag med Glenn Gustafsson, Kristoffer Mastomek och Jordan Boucher som ju leder laget med sitt sätt att vara. Är ju mer än en vanlig fjärde kedja nu på slutet också. Att de jobbar hårt och sådär och checkar, det har vi ju vant oss vid. Men nu får de ju lite betalt också i form av produktion och det är de som kliver fram nu mot Timrå senast. Bastomek med kvitteringen där och Glenn Gustafsson med game winning goal där agerar som om han vore Aaron Palusha här med avslutet där sista. Så att, kul att se, men det är många. Men om jag ska välja några så tar jag dem. Innan matchen ikväll delar 14-3 ut pris till årets MVP. Vem är David Helsings MVP i Örebro Hockey? Jag säger Nick Ebert ändå. I det långa loppet så har han varit lagets bästa spelare, mest värdefull också på sitt och sådär, så att jag säger Nick. Om du ska få göra lite smygreklam, vart följer man dig bäst? Då går man in på na.se där vi ju pumpar ut material dagligen. Vi har ju som en grej att vi ska ha minst en grej per dag, vilket oftast resulterar i betydligt mer än en grej. Vi brukar smatta ut grejer, inte bara jag, utan jag har ju hjälp av hela min redaktion med Lasse Wiström och Jonas Bremmyr och allt vad de heter. Men också Hockeypuls, vår sajt som mitt media har med. Där man kan få lite mer också än bara Örebro. Där finns det lag från SHL och Hockeyallsvenskan och SDHL. Så att det finns väldigt mycket. Men na.se och Hockeypuls, där hittar ni det mesta.
Du är sjukt bra på din privata Twitter också. Ja, det var du som sa det. Men jag gör mitt bästa, så att säga. Men jag har väl en bit kvar till de högsta nivåerna. Härligt, David. Tack för att du tog dig tid och vi ser fram emot en riktig hockeyfest ikväll. Ja, det gör vi verkligen. Det ska bli kul.